Kolpa Eikrem. Ja, bruker armen der. James får slippe unna. Der Eirik Hestad som setter hun 1-0 til Molde, men skulle det vært frispark for Stabæk der. Den interessant, synes jeg, duellen mellom Lekke James og Fernando, ska vi följa med här. Ja, det är ett spörsmål när han tar tak med vänster armen, dytter Hernandez ut av position om han ska ha frispark där Ronald Hernandez. Jag syns kanske det. För det är en ganska strak arm. For meg det frispark. Hadde aldri nådd den ballen, Lekker James, uten å dytte Hernandez ut av balanse.